säger jag hjärtligt välkomna till Topp 9 maj. Gigantiska robotar. För jag har försökt att se lite filmer med gigantiska robotar i maj. Så nu ska vi se hur det var med gigantiska robotar. Nummer 9. Transmorphers Fall of Man. Otroligt tråkig film. Började kolla på den här en kväll när jag hade svårt att somna. Hjälpte lite. Så halva filmen en kväll och halva filmen kvällen därpå. Nummer 8. Atlantic Rim Resurrection. Hade en lovande början men blev tråkig väldigt fort, så ingen vidare. Men det har varit gigantiska robotar i alla fall. Nummer 7. Hornet. Använder den här tekniken som är känd som found footage. Vilket som faktiskt gjorde filmen bättre. Det är gjort till viss bra effekt. Fortfarande lite B. Det som drar ner filmen framförallt är förhörsscenerna som segar in tempot, som redan till att börja med är lite segt. Så det blir... Ja. Jag hade ett bra slut på filmen dock, måste jag säga. Nummer 6. Police Academy Mission to Moskva. Kul att se Christopher Lee och Ron Perlman helt plötsligt dyka upp i Polisskolan-filmer. Eller helt plötsligt, den här dök upp typ 5 år efter tidigare filmen. Men rolig film på sina ställen, fortfarande lite småfjantig humor, lite så här ljudeffekter. Det hör inte dit riktigt, tycker man. Och så känns den dubbad. Speciellt med, jag tror det är Forlani hon heter, som spelar den snygga ryska polisen. Hon känns dubbad i vissa scener. Jag tror framförallt den är skratt. Nummer 5. In God's Time. Den mörkaste kristna filmen jag sett. Mycket droger och alkoholbruk i den här. Nämner till och med kristna som är fördömande. Jag ska säga, det här är väl den andra förlorade sonen problemet. Problemet med första förlorade sonen är att han går vilse i synd, och den andra är ju att han inte accepterar att den yngre sonen kommer tillbaks och får samma ställning. I och med att han tycker att dess gärningar inte är lika värdiga med hans. Och den här nämner ett liknande problem i alla fall. Bästa kristna filmen jag sett i år. Nummer 4. Death Note. Inte lika bra som jag minns den. Fortfarande första delen av den bästa versionen av Death Note som jag sett. Bara lite mindre färgglad än jag ville minnas den. Nummer dress. Bravestorm. Förvånansvärt bra. Är väl främst gjord för en yngre publik, så det är väl inte den djupaste filmen kanske. Nummer 2. Jason and the Argonauts. Ray Harryhausen for the win. Ray Harryhausen jobbade med specialeffekter länge sedan. Det var väl stop motion som han var extremt känd för att göra bra. Inga robotar i den här riktigt, eller det finns en stor gigant av järn, så det är väl det närmsta man kan ha till en robot i antika Grekland.
antiklimatiskt slut. Jag tyckte att det fanns liksom höjdpunkter i filmen som var mycket högre i tonen den sista actionscenen. Så en schysst film. Nummer 1. Transformers The Movie. Alltså den tecknade Transformers-filmen från 80-talet. Och ja, den är väldigt vältecknad. Ser väldigt vacker ut. På en del speciella ställen mer än på andra. Actionet finns det gott om. Och det finns snyggt action i det. Eller snygga gjorda actionsekvenser i det. Och roliga vyer. Man får liksom se en vy på Optimus Prime där han håller på och åker in i en annan robot. Och då ser man liksom spegelbilden på den andra roboten på, vad heter det, kofångaren hos Optimus Prime. Ser inte jättebra, men jag förstod poängen. Och sen får man se en del från Optimus Primes vy, vilket som också var så här intressant. Och så finns det här snygga då när han hoppar och skjuter 3 robotar medan han är i luften. Det ja, det var fint. Musik av bland annat Weird Al i den här, vilket som skär sig rätt mycket mot filmen. Weird Al sticker ut som, ja, jag vet inte, som en spik. Eller vad ska man kalla det? Vad är de svenska ordspråken eller liknelserna? Saknar väl djup på sätt och vis i och med att den hoppar från ena actionet till andra. Och det var den bästa filmen jag såg i maj. Tog sig nästan till topp 10. Ja. Det var allt för den här månaden antar jag. Nästa månad så blir det nog lite av en, eller av den här månaden så blir det nog lite av en kamp mellan Prime och Play. Tror jag. Ja. Tack, hej. Vi ses igen.